Jag bryter in här lite grann med en liten jämförelse med hur lagen såg ut fram tills ändringen då 2022. Och det här ska jag säga att det här är ett litet försök att ge mig på någon slags tolkning utifrån förarbete hur reglerna om uppsägning kommer förändras från den gamla lagen till den nya lagen. Det här tittar man bara på om man är intresserad av förändringen som har skett. Om man bara är intresserad av gällande lagstiftning så behöver man kanske inte titta på det här då. Och här, det här är långt ifrån det finns de som är superexperter på arbetsrätt, så fråga dem om ni funderar på något. Och är du en sån så behöver du kanske inte såga mig vid fotknallarna bara för att jag råkar inte göra en hel täckande beskrivning här. Men i alla fall, ett par exempel. Och för att förstå hur en lag är tänkt att användas så är det ju ibland viktigt att vi då använder oss av lagens förarbete. Och propositionen är ju lagens kanske viktigaste förarbete där väldigt mycket av förarbetsmaterialet sammanfattas. Och därför har jag tittat då i den här proppen som heter propp 2021-22:176. Om vi börjar med att titta lite på likheter vad gäller uppsägningen i det gamla systemet med det nya systemet så kan man säga det med ett citat här från sida 85. Jag läser citatet. Saklig grund i form av personliga skäl föreligger om en arbetstagare på ett eller annat sätt i tillräckligt hög grad har åsidosatt sina åligganden mot arbetsgivaren eller om förutsättningarna för anställningen har förändrats på ett sätt som gör att den inte rimligen kan bestå. Ändringen från saklig grund till sakliga skäl bör inte ändra gällande rätt i fråga om vad som ska anses utgöra ett tillräckligt allvarligt åsidosättande av en arbetstagares förpliktelser enligt anställningsavtalet för att en uppsägning av personliga skäl ska vara motiverad. Sida 87. Ja, sammantaget så kan man då säga att vi byter från begreppet saklig grund till sakliga skäl, men det ska enligt proppen. Och så återstår det att se hur domstolarna hanterar det här såklart. Det finns säkert redan domar som jag inte har läst om som har prövat det här. Men enligt proppen så ska det alltså vara så att vi inte gör en förskjutning så att det blir lättare för arbetstagaren att hävda saklig skäl än vad det var vad gällde saklig grund. Så på så sätt så finns det en stor likhet mellan saklig skäl och saklig grund som då gällde innan. Så tolkar i alla fall jag det som att lagstiftarens intention inte ska vara att det ska bli lättare att hävda sakligt skäl då. Så att det är inte så att det ska krävas mindre misskötsel för att jag ska bli uppsagd, utan det ska vara samma som innan, menar i alla fall lagstiftaren i proppen då. Menar förlåt regeringen i proppen som lagstiftaren såklart har köpt då genom att ha röstat igenom den här. En viktig skillnad kan vi dock ta och det läser vi återigen ett citat här den här gången från sida 88 i proppen. Om det kan konstateras att den anställde på ett tillräckligt väsentligt vis brutit mot förpliktelserna som följer av anställningsavtalet så ska det därefter, och här infogar jag en liten egen anteckning då, alltså efter lagändringen den 1 oktober 2022, inte ske någon vägning mot den anställdas personliga intresse av att få behålla anställningen eller göras någon prognos avseende hur den anställde kan tänkas komma att bete sig i framtiden. Och det här kan då, om jag sa att den här första delen indikerar att det finns stora likheter mellan saklig grund och sakliga skäl, så är det här en väsentlig förändring, tolkar jag det som jag tror kommer få ganska stor betydelse för arbetstagares anställningstrygghet. Tidigare har det nämligen varit så, och det pratade jag inte om när jag pratade om saklig skäl, förlåt. Tidigare när det då kallas för saklig grund så var det så att när man prövade frågan om det förelåg saklig grund, då skulle man pröva det på först liksom att är grunden saklig? Ja. Men visade det sig att den kanske var saklig, men det skulle få väldigt stora konsekvenser, negativa konsekvenser för arbetstagaren att skiljas från sitt arbete. Då skulle man
pröva det här liksom på nytt nästan och säga att ja, fast då är det inte saklig grund. För att, okej, så allvarligt var det ju inte. Säg att någonting som förvisso skulle kunna vara saklig grund på grund av personliga förhållanden. Till exempel misskötsamhet av, vad gäller tider. Då konstaterar man att ja, men det är ju en möjlig sån här saklig grund. Konstaterade man att det var en möjlig saklig grund. Men nu är det så här att den här personen befinner sig just nu i ett tillstånd i livet där han har det väldigt svårt att hantera tid och komma i tid. Och så, för han mår inte bra och det har varit kämpigt och skilsmässa hit och ekonomiska problem dit och huset som brann upp och sådär. Och då så skulle man göra en helhetsbedömning och komma fram till, fast i relation till den här personens livssituation så vore det oskäligt att skilja den här personen från sin anställning. Och därför så skulle det då krävas mycket mer misskötsamhet innan man kunde skiljas från sin anställning. Nu så görs inte den prövningen, om jag tolkade rätt då i proppen, utan nu tittar man bara på egentligen i relation till arbetsgivarens intresse vad den här misskötsamheten kostar eller bidrar med för negativa konsekvenser. Och så ställer man inte det i relation till de negativa konsekvenser det kommer få för arbetstagaren att skiljas från sin anställning. Man prövar inte heller huruvida man tror att det här kommer upprepas. Ja, man ska fortfarande varna och säga att det här får inte upprepas. Och upprepas det, ja då kan man ju, som jag var inne på i förra delen, skiljas från sin anställning via uppsägning. Men förr så skulle man också pröva, vad tror man, okej då, nu blev det lite för sen ankomst igen här. Men nej, vi gör ändå bedömningen att när det har rättat till sig för den här personen om en vecka här, för just nu så är det kämpigt för honom, så då tror vi inte att han kommer komma för sent mer. Liksom. Ja, då skulle man inte skiljas från sin tjänst. Nu gör man inte den prognosen, utan nu räcker det helt enkelt med att ja, men du missköter dig. Du får inte fortsätta missköta dig. Nu missköter du dig igen. Ja, då skiljs du från din anställning. Under vissa villkor. Det var det där med att det inte får ha gått för lång tid mellan de olika misskötslarna. Det sa jag inte så mycket om innan, men det finns en sån bestämmelse. Och det här, potentiellt sett i alla fall, kommer ju förändra anställningstryggheten ganska mycket. Till förmån för den part som alltså här sitter på makten då, alltså arbetsgivaren i relation till arbetstagaren. Så det ska inte krävas mer. Det ska inte krävas mindre. Det ska krävas lika mycket. Men man ställer inte det i relation till arbetstagarens livssituation. Och man prövar inte heller hur man tror att det här kommer utvecklas framöver. En annan viktig skillnad är att tidigare så var fler delar utav lag om anställningsskydd tvingande till arbetstagarens fördel framförallt. Alltså att det inte gick att göra det sämre för arbetstagaren än vad det är nu. Nu har man faktiskt ändrat reglerna om uppsägning i många delar så att de har blivit semidispositiva. Semidispositiviteten var ju ett begrepp som jag definierade i första delen i den här lektionsserien som handlar om att ja, men lagen är nästan dispositiv. Alltså parterna får nästan disponera, bestämma över lagen själva och kan alltså komma fram till annat. När den är semidispositiv så brukar man mena att då finns det ett särskilt sätt som man kan bestämma det här på. Och när det gäller lag om anställningsskydd så är det sättet kollektivavtal. Som arbetsmarknadens parter, arbetstagarorganisationer, fackföreningar och arbetsgivare eller arbetsgivarorganisationer kommer överens om gemensamma bestämmelser i kollektivavtal, då kan de faktiskt förändra reglerna om de här om uppsägning. Och det kan också bli en ganska betydande förändring. Då har man alltså gett, man kan säga att man har gett arbetsmarknadens parter mer makt att styra över reglerna om uppsägning, som jag har varit inne på är kanske de viktigaste reglerna för vår anställningstrygghet. Och vart det tar vägen då, det får vi väl se lite grann, men här är det i alla fall en öppning för arbetsmarknadsparter då att, och det kanske redan har kommit massa viktiga sådana kollektivavtal för just den bransch som du är intresserad av, och då får man ju kolla upp det såklart. Det här med saklig grund var tidigare tvingande. Genom 2022 års lag så gör man nu reglerna om sakliga skäl dispositiva. Och det här framgår av
Nu ska vi se här så att det här blir rätt då. 2a-paragrafens andra punkt och 2c. Det är lika bra att vi går och tittar på det. 2a. Ett avtal är ogiltigt i den mån det upphäver eller inskränker arbetstagares rättighet enligt denna lag om inte något följer av 2b. Och sen så har vi här avviker från 7 § första andra stycke om inte något annat följer av 2c. Okej, så i 2c så står det så här: genom eller med stöd av kollektivavtal får det göras avvikelser från 7 § första stycke när det gäller vad som ska anses utgöra sakliga skäl. Eller andra stycket om omplacering under förutsättning att avtal på arbetsgivare. Ja, och sen så ser ni här central arbetstagarorganisation. Inte bara min lokala fackklubb utan det ska vara på central nivå som det här avtalet ska ingås. Och alltså det ska vara och så ska det vara fråga om ett kollektivavtal. Då kan man göra avsteg från 7 § första och andra stycke bland annat. Och 7 § första och andra stycke är ju det som vi har jobbat med här nu. Nämligen sakliga skäl och omplaceringsskyldigheten. Det var väldigt vad lång lagen har blivit. Här har vi då sakliga skäl, arbetsbrist och personliga förhållanden. Och andra stycket om då att bereda arbetstagaren annat arbete, alltså där omplaceringsskyldigheten. Hade jag något mer på den? Nej, det här är ingen heltäckande lista, men jag tycker att det här är två väldigt viktiga förändringar från den gamla lag om anställningsskydd till den som gäller efter 1 oktober 2022. Så vill vi prata om maktförskjutning från arbetstagaren till arbetsgivaren så är det här två tydliga exempel från det. Reglerna har gjorts semidispositiva så arbetsmarknadens parter kan alltså genom kollektivavtal bestämma om annat än de här reglerna som tidigare var tvingande då i 7 §. Och som jag sa i förra sliden att man inte ska pröva sakligt skäl på grund av personliga förhållanden i relation till arbetstagarens helhetsintresse av att få behålla anställningen. Yes.